I det förra avsnittet av jakten på ett abborre-PB så var det bedrövliga förhållanden där spötopparna fladdrade ordentligt i vinden och gjorde att det var svårt att se om det nappade. Den här gången är förhållandena betydligt bättre och det är riktigt gött i den första vårvärmen. Prenumerera gärna på min kanal för att göra mig glad och att uppmuntra mig att göra fler filmer. Dessutom ser du till att du inte själv missar när jag lägger upp nya filmer. Jakten på ett abborre-PB fortsätter och idag sitter jag här igen. Lite bättre väder idag. Kalla nordliga vindar, men det är gött i solen här. Det är nästan så lite mycket med vinterstövlar och underställ faktiskt. Jag räknar med att ikväll när solen försvinner ner bakom trädtopparna så kommer det bli kallare. Fiskat en halvtimme och spön har legat i. Har inte varit något än så länge. Förra veckan i torsdags så var jag här och då satt jag mitt emot här. Och hade ett spö lite längre ut och ett lite närmare. Men jag såg ingen fisk då alls. Jag såg ganska mycket vattenloppor och så såg jag en kräfta bara. Men då var det 3,4 grader i vattnet bara. Alltså riktigt kallt och det var dimma. Mörkt var det faktiskt också på kvällen eller när det började skymma. Det blev mörkt tidigt på grund av dimman och så. Så att det var väl inte kanske inte de bästa förhållandena. Den gången var vi 5 stycken som satt här i dammen och kämpade på och ingen av oss fick någonting. Idag har man sett lite fler vårtecken här. Sett humla och fjäril. Och krokusen hade börjat blomma hemma i trädgården så att våren är på gång på riktigt här. Jag vill bara hoppas att abborrarna är på gång också. Då förra veckan när jag var här så såg jag att det är så mycket vattenloppor i vissa områden här. Framförallt närmare kanterna. Så att småfisken borde ha fullt upp att glufsa i sig sådana. Så att det borde vara bra tillväxt på mindre fiskar. Så jag ska skicka ut undervattenskameran här också om en stund när jag ska kasta om ett av spöna. Ska jag skicka ut undervattenskameran ut på mäskplatsen. Så får vi se om det dyker upp något i bild under dagen här. Och gör det inte det så får man ju vara glad för att det var fint väder i alla fall. I Rögle dammar kan väntan vara lång mellan huggen. Men av någon anledning så bara försvinner tiden ändå. Man sitter där och bara njuter av att se hur naturen vaknar till liv. Man kastar om några gånger. Man käkar en macka. Man kastar om igen. Man pratar med fiskevänner. Man kastar om. Man funderar på om månens faser spelar någon roll. Man snackar med fler fiskekompisar. Och vips, så har eftermiddagen försvunnit och solen har gått ner bakom trädtopparna. Om ni tittar noga här när feedern kommer ner så ser ni att det står en kräfta och äter av maggoten som kom ut med förra kastet. Att hålla mäsket samlat, det vill säga att kasta på samma ställe gång efter gång, är i regel nyckeln till framgång med feederfisket. Och ni ser spåren i dyn, eller vad man nu ska kalla den här bottenbeskaffenheten. Ni ser spåren där från feedern i det förra kastet. Vill ni lära er mer om feederfiske så har jag gjort ett par filmer tidigare om detta. Titta på dem efter den här filmen. Solen har gått ner bakom träden där. Så har det blivit ganska kallt här. Temperaturen föll snabbt när solen försvann. Och det enda jag har haft är några dragningar från kräftor. Bland annat för en liten stund sedan så var det en dragning som jag är nästan säker på att det var en kräfta. Så nu är frågan, sitter betet kvar eller ska jag behöva dra in och titta och få vara säker? En av teorierna som jag har här är att det är bra att låta det ligga på plats länge. Det tar tid innan de hittar det. Så man vill helst inte kasta, eller jag vill inte kasta om för ofta. Men det kan vara som jag inbillar mig också.
Plötsligt simmar en abborre förbi, men den blir uppenbarligen skrämd av något och kräftan går i försvarsställning direkt. Och när det till slut är så mörkt att kameran knappt kan registrera något så kommer det in en abborre på mäskplatsen och börjar äta av maggoten. Och samtidigt nappar det. Men det är inte jag som får napp, utan Nils som sitter cirka 35 meter längre bort. Jag ska ändå väva upp det också. Så. Oj. Kanske är så jävla liten den där. Du har lång hår, kom igen. Yes. Ah, 1500, 1600. Större än igår. Tjock och fet. Ja, men det är gott. Håll upp den här. Det är mörkt som ett rövhål här. Ja, det är gott. Plötsligt händer det. Ja, så är fisket här. Från ingenstans så kan det komma ett napp och i de här dammarna så kan ett napp räcka. Det kan vara din drömfisk. Får hålla ut några minuter till då. Men inget mer händer för min del och jag packar ihop mina prylar för den här gången. Några dagar senare så var jag såklart på plats igen och hur det gick då, det kan ni se i nästa avsnitt som kommer inom kort. Och medan ni väntar på det avsnittet så kan ni titta på några av mina andra filmer här på kanalen. Vi ses då. Hej!